Tjena, Peter Staffan här. En del hävdar att man kan gå ner i vikt genom att bädda ner sig i snö och ligga där ett tag, men det är ingenting jag rekommenderar. Personligen så tror jag inte på quick fix. Jag tror på en rolig träning, en sund kost och att komplettera med bra kosttillskott. Välkommen till svenskkosttillskott.se. Kosttillskott och kläder för dig som tränar.